Kayak Nesta, best MP saat PO Filter Eli kami Otta. So, viewers are dari an equahon. So, yung skalera air Herman Lesser and her. So, har yung PO Filter Eli kami Otta. Men Otta kan man skriva som 2 Filter 3. Så PO Filter 3. Det betyder P där. Samma bas som ska vara där. Så har vi P måste vara lika med 2. Vill ni bevisa den så kan ni göra så här. Vi ska skriva här. P upphöjt till 3 är lika med 2 upphöjt till 3. Sen gör ni så här. För att få bort 3 där så upphöjt till en tredjedel. Och det gör ni likadant här också. En tredjedel. Så den här blir 1. Som ni ser kanske 3. Gånger, ja, kanske ni ser inte det, så jag skriver här. Det finns en lag som säger så här, potenslag som säger så här. A upphöjt till x, upphöjt till y är lika med A upphöjt till x gånger y. Så det är den som jag kommer att använda. Upphöjt till 3 multiplicerar med en tredjedel. Och gör jag likadant här, 2 upphöjt till 3 multiplicerar med en tredjedel. Den här är 1 nu, p är lika med. Okej? Okay. Bara för att visa. Och vi gör likadant med den här b. Så b är ju... om vi dividerar båda led med 2 först. Därför vi måste bli av med 2. Jag vill inte ha 2 där. Så är p upphöjt till 5. Vad är det för 5? Är lika med 2, 4, 3. 243. Och 243, och jag vet inte, om vi kan hitta någonting upphöjt till 5. Vi kan göra så här, vi tar fortfarande som vi har gjort innan, så, en femtedel. Så att vi har p upphöjt till 5 multiplicerar med en femtedel, som blir 1 då. 243 upphöjt till en femtedel. Så har vi p är lika med. Så om jag skulle kunna använda min miniräknare så skriver jag 243 och sen upphöjt till och sen parentes där 1 dividerat med 5. Då är det 3. Okej? Det betyder 3 upphöjt till 5 är 243. Det är också att ni kan, den här är också 0,2. Så ni kan också skriva så här, 243 upphöjt till 0,2. Det är också okej. Eller, om ni har samma miniräknare som jag, så skriver man så här, 243 upphöjt till, så ser man 1 dividerat med 5. Eller den här, 243 upphöjt till 0,2. Alltså den tecken som jag har i min miniräknare. Eller ni kan göra här också. Ni skriver 5 och sen shift. Och sen den där tecken. Och sen den där femman är ju. Den där femman är den här femman där. Och sen så får ni. Och sen skriver ni 343. Prova om ni har samma miniräknare som.